Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaka till en video här på min YouTube-kanal, hörni. Mitt namn är Gunnar Altoff, eller Gunnharen som den här kanalen har blivit döpt till. Och idag så ska vi spela lite FC24, det här spelet som jag tycker är ganska nice just nu. Gick ju bra i så förra helgen i för Champions. Vi fick lite nice belöningar, ni kan se det i min förra video där. Och jag har just nu 100 000 coins i klubben och har även gjort en ny SBC som vi faktiskt kan börja den här videon med att ta en titt på. Kolla här hörni, det är en SBC som jag snackade om i förra videon och det är ju faktiskt ingen mindre än Thiago Silva här på mittbacken. Ett fenomenalt kort som inte kostade mig någonting. Det kostade en del fodder, men jag behövde inte köpa in någon spelare. Och jag har faktiskt kört på en skugga på den där. Jag tänkte egentligen kört på en ankare som kemistil, men det hade jag inte i klubben. Så skuggare gör ju honom mycket snabbare. Och så här ser ju laget ut just nu. Och jag tycker det blir bättre och bättre. Absolut finns det folk med mycket bättre lag. Men jag är ändå ganska nöjd. Det är en Road to Glory trots allt jag kör. Så att helt lätt är det ju inte att få ihop ett superbra lag. Det är väl lite Henke Larsson och Ljungberg som känns lite som att det är nästan den svenska duon man vill få bort här nu. Men samtidigt är det kul med lite svenskar i laget också. Sånt gillar vi ju hörni. Men på den senaste tiden har jag ju lagt mycket fokus på Immerboss-kanalen. Det där går alltid lite i perioder sådär. Ibland har jag jättemycket passion för den kanalen och känner bara yes, nu vill jag chatta ut videos där och tycker det är askul. Och ibland blir det mer på den här kanalen. Men på sistone har jag varit mest på den kanalen, så gå jättegärna in och i alla fall checka in den kanalen och prenumerera om ni känner att jo, men det var ganska nice videos här. Det hade verkligen uppskattats. Vi försöker ju nå 25 000 prenumeranter där, otroligt mycket människor, det är nästan ett helt en hel Tele2 arena faktiskt snart. Så det är nice. Men i dagens video ska vi öppna en massa 77 plus paket har tänkt jag, och även kanske testa en match med Thiago Silva. Så att vi kommer börja med att spela, eller inte spela valen, men de här paketen helt enkelt med 3 77 plus spelare. Och så får jag göra ett litet experiment här och se om den här SBC:n verkligen är värd att göra. Vi ska börja med spelare jag aldrig har fått på FC24, Makario. Och självklart får ni ju lämna en like om ni tycker det är kul att det kommer lite fler långa videos här på min kanal. Som sagt, det går lite i perioder där. Ibland känner jag för att ladda upp mycket här, ibland på Immerboss, ibland har jag inte tid för någon kanal. Men vi gör så mycket content vi har tid med, och Immerboss, vad jag försöker säga här, men nej, det liknar inte riktigt honom. Det är Frenkie de Jong som kliver ut här. Ja, han svimmar direkt. Trist, han blev så chockad över att jag sa fel där. Och vi har Meret. Han ser inte så glad ut. Han sitter, stirrar där och bara tänker, vad gör den här grabben? Varför sitter han och stirrar på mig? Nej, man har väl inte superhöga förväntningar på de här paketen, men någon till walkout hade ju varit väldigt trevligt. Frenkie är ju väldigt bra för att vara ett sånt här pack. Alltså det kostar egentligen ingenting. Det är lite non-rare-spelare man behövde egentligen. Och så får vi Smith här, kolla. Jag ser liksom inte riktigt när det är walkout, men det blir en ännu större överraskning här. Smith, hon köpte jag in till Gunnharen FC här i typ 5 matcher för Champions kval, men jag gillade inte riktigt henne och de andra amerikanska spelarna, så att det blev inget där med en fortsättning för henne i klubben. Vi börjar jäkligt bra, så än så länge kan jag ju rekommendera den här SBC:n till er tittare hörni. Men vi ska se här, vi får en dansk, är det Christian Eriksen? Jajamän. Ett helt Premier League-pack, ett helt Manchester Derby-pack här. Malaysia gillar jag ändå, han ser så glad ut alltså. Det är fint att se, det är så man behöver en mörk onsdagskväll här i november helt enkelt. Lite glada ansikten här att kolla på. Ska vi se om vi kan få någon till glad lirare. Är det Meret kanske igen här? Nej, det är det inte. Det är en högerytter på Litano. Han ser inte jätteglad ut. Lite ansträngt leende. Vi har ju även det här paketet som ni kanske har sett här. 3 sällsynta guldspelare 84 plus. Det sparar vi dock till sist. Vi tar och börjar med de här 3 77 plus packsen först. En holländare. Är det Memphis Depay? Nej, det är Gakpo då. Claesson också. Ändå hyfsat kort han har fått. FC24 här. Där kommer hostan igen. Jag tror aldrig jag kommer bli av riktigt med min hosta. Jag tycker ofta jag brukar hosta i videos. Jag är sådär, när jag blir förkyld, då håller hostan i sig sen i några månader. Ni kanske känner igen er över det där vissa, och vissa tycker det är jättemärkligt. Men sådär är det i alla fall för mig. Men ja, nu. Det här kan vi bli så trollade. Vi kan faktiskt få Musiala. Nej, vi får Tompa! Tompa! Äntligen kommer det upp Tompa. Din rating dock. Fan, sen vad har hänt med pacen, Thomas? Alltså, ja, jag är ledsen över att se det där faktiskt. Det är
59 i pace. Så seg kan det väl inte ha blivit ändå. Men jag kommer särskilt ihåg det VM 2010. Då var ju Müller jäkligt bra. Då kommer jag ihåg jag tittade. Jag hade ju kikat på fotboll och sådär innan. Men det var ju då liksom jag verkligen tänkte, oh vad nice med VM så här, 2006. Då var jag bara 5 år. Då det minns jag inget ifrån. Så där med 2010 VM, det var det första världsmästerskapet som jag minns. Och det var säkert första gången jag kollade på Müller då. Så att man gillar ju Thomas Müller. Men vi tar det här sista paketet. Den här SBC:n var ju dyrare. Så att vi ska se om det här nu kan kännas värt ändå. En spanjor brukar inte betyda bra grejer. Nej, Laporte här. Nej, det var helt enkelt inte alls värt det. Extremt mycket paket de har. Och vad är de här kostnaderna? 233, 133. Alltså det är mycket olika paket. Jag kommer ihåg tiden när det bara fanns 25k-pack och kanske ett 50k-pack typ i bästa fall liksom. Men nu köttar de ju på massa grejer. Det är väl rätt kul, men svårt att veta vad alla paket heter nu för tiden känner jag. Men vi ska gå in med i en match med det här laget tänker jag. Jag är nästan inkvalad till för Champions tror jag. Jag har ju 4-0 så det är perfekt. Jag försöker gå för 5-0 och sen bara avslutar vi det här kvalet tänker jag. Då är det upp till bevis här för nyförvärvet Thiago Silva. Möter Extremis Unitis och Colo-Colo där, ska vi se. Han har också Thiago Silva. Det blir Thiago Silva mot Thiago Silva. Ska vi se om man egentligen kan gå obesegrad genom det här för Champions-kvalet. Jag brukar faktiskt inte köra alla matcherna där. Jag vet inte. Oj, nej men Gunnar, vänta här nu. Oj. 2 minuter och jag började med bollen och jag ändå släppte in mål. Vad är det som försiggår? Gud, hörni, vad är det som händer? Herregud, Ter Stegen. Bra jobbat. Kolla nu här. Jag brukar gilla ju att byta kant så här. Jag tycker det är ganska pro-tip här, vet ni. Byta kant, hitta in i mitten. Spela så där fram till Henke och så skjuter vi. Det är bra spel där, Gunnar. Där tycker jag vi hittar det. Mycket bättre än vi har gjort de första 20 minuterna. Nu då Henke. Henke är ju typ lagets bästa spelare. Det är ju det alltså, som är det sjuka egentligen. Kolla här nu då. Fredrik Ljungberg till Kyle Walker. Varför ska min motståndare pausa nu? Han börjar bli rädd här. Han börjar känna att nu är en kasse på gång. Jo då, kolla Henke nu. Henke, vet ni. Kolla, sådär gör Henke. Vi ligger under i halvtid. Väldigt oförtjänt. Vi ska verkligen vinna det här. Ja men allt är faktiskt mitt fel här. Men nu ska jag inte, inga bortförklaringar här Gunnar. Det här är en ganska bra boll faktiskt. Henke Larsson, det är det jag säger. Alltså lagets bästa spelare. Rolucka, väldigt tilltrasslad situation alltså. Men nu är vi på väg. Och nu tänkte jag lite som jag och min gamla kompis Oscar brukade säga. Varför avgöra nu när man kan avgöra i 90-onde? Henrik. Fan, Dijk hinner inte med Henrik ju. Jaha, det gjorde visst Allison. Van Dijk piss off alltså. Och du också Allison. Oh, bra Ter Stegen. Och så är det Thiago Silva som gör mål. Usch, vilken tönt. Nej. Usch, känn till match. Jag är så sålt efter den där matchen alltså. Men nu ska vi ha revansch. Vi möter någon kattmat. Det är väl det där Whiskas klappkastlag. Så är jag Henrik. Lagets bästa spelare visar varför han är det. Vad gör den där kattmaten? Nu Henke. Oh my god. Ut med packet. Freddy Langberg. Bra Lorente faktiskt. Snyggt där. Jag vet inte vad jag tycker om. Oj. Lorente där hittills. Alltså, han utmärks ju inte så mycket. Han stats ju helt sanslös ut. Men jag känner lite att Sebastian Larsson hade gjort ett lika bra jobb om han på spelet. Andrea Pirlo. Helt osynlig i den här matchen. Han ser helt färdig ut där på bänken. För vi ser briljanta passen. Kolla där.
Oh my god. Oh my god. Bra timing, Henke. Nu vet ni, nu är det dags. Oh my god. Snälla Gunnar, att jag alltid ska fucka upp sånt där. Skjut! Oj, lucka. In med Kulusevski på topp. Henke Larsson, det håller ju inte. Cahill, vi gör ett femmannabyte här faktiskt. Jag känner att hela gänget, alltså, det har varit för, eller det har varit jag som varit för dålig. Jag vet, alltså, jag ska jobba på det. Jag ska inte skylla ifrån mig, men vi kör Bisley på vänsterback. Bra avslut det där. Oj. Uff. Nu blir man rädd. Titta här nu på den här löpningen från Bisley. Wow. Wow, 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 säger bara jag. Det är därför vi har någon som vänsterback här i den här, det här inhoppet. Ja, för att han ska lämna ytor här nu här bak. Nej, kolla där. Kulusevski, brorsan. Jag dunkar in den igen. Herregud. Baltimore, kör vi. Springer förbi Pirillo här. Han är ju seg som bara den där. Och så in i banan viker vi. Och så kör vi där, ja, Baltimore. Wow, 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 säger bara jag. Vackert mål. Och där är matchen slut. Och där är faktiskt video nästan slut också. Vi ska bara öppna belöningen också. Första paket, litet klassspelarpaket Elite. Fiasko. Andra paket, även det blir klappkast. Och det sista paket då, ska vi se. Åh, Ousmane Dembele. Kom igen! Jag tänkte inte ens reagera, jag tänkte bara, det är givet att det blir kast, men alltså, snälla, säg att han fortfarande går för något. Vi, det här är ju tradable. Så, Dembele, brorsan, kom igen nu då. Ja då, ja, med 50k för ett för Champions-kval, det tar vi alla dagar i veckan, tack i. Jaja hörni, det där var allt för dagens video. Dålig första match där, andra matchen blev lite bättre i alla fall. Och sen ett bra pack att avsluta videon med. Så hoppas att ni har gillat det här klippet. Om ni har gjort det får ni gärna lämna en like och prenumerera. Och prenumerera även på Immerboss-kanalen, så hade jag blivit väldigt glad. Men nu får ni ha det så jättebra hörni, så tar vi ses här i min nästa YouTube-video. Så. Hej då, vi ses, adjö, farväl. Och imorgon vill jag förstås att vi får ha det minst lika bra, och att du vill komma och leka med oss.